Har ni sett väpnade Karl Lönnfot? Nej. Har ni sett väpnade Karl Lönnfot? Nej, det har jag inte gjort. Nej. Har du? Jag har inte sett något dit. Nej. Har ni sett väpnade Karl Lönnfot? Nej, det har jag inte. Har ni sett väpnade Karl Lönnfot? Har ni sett väpnade Karl Lönnfot? Katarina, vem är det? Det där, det är fogden. Han som var med under vapensynen när jag var där. Far, vad vill han? Han letar efter väpnaren. Tror du han vet vem väpnade Karl Lönnfot är? Varför letar han efter Karl Lönnfot? Tänk om han får reda på att det är jag. Vad händer med min far då? Och hans frälse? Han kanske blir av med sitt frälse och då blir vi urfattiga. Katarina, jag tror inte att det är så farligt. Jo, jag tror inte att det är så farligt. Lugna dig. Han kanske bara vill sätta dig i fängelse eller någonting. Fängelse! Ja, det är klart att om han får reda på att jag känner Katarina och vet att hon är väpnare Karl Lönnfot, då sätter han ju mig i fängelse också. Nej, ofasa! Ofasa! Mörka fängelseår, där sitter far och jag fängslade. Det droppar vatten. Stora, tjocka råttor som biter oss i vaden. Han kommer, Katarina. Han kommer. Han är här. Har ni sett väpnade Karl Lönnfot? Väpnade Karl Lönnfot? Mm. Ja, jag har sett väpnare Karl Lönnfot. Han gick in där, här är väpnare Karl Lönnfot. Men han är här inne. Han gick in här okay. in här herr fogde. Jag söker väpnare. Hallå? Vad har jag gjort? Det finns ingen här inne. Hallå. Säg att låset har gått sönder. Herr fogde, låset har gått i baklås. Vad jag vet inte. Låtsas att du är din bror. Min bror. Jag hittar ju ingen Karl Lönnfot här inne. Karl Lönnfot till er tjänst. Ja, släpp ut mig. Ja, dörren har gått i baklås. Vad vill ni? Fråga vad vill jag. Ja, jag har ett personligt meddelande. Säg det då. Ett personligt meddelande och det lyder. Nej, jag vill gärna säga det mellan fyra ögon. Nej, säg det nu. Dörren har gått i baklås. Var vänlig och säg det nu. Väpnare Karl Lönnfot, var vänlig att öppna dörren. Säg att det inte går. Det går tyvärr inte. Ja. Vad är ert ärende? Ja, om ni inte öppnar dörren genast så vet jag inte vad jag gör. Jag får tyvärr inte upp dörren. Vad är ert ärende, herr fogde? Jag har den stora glädjen att meddela att ni ska bli utnämnd till riddare vid unionskröningen. Vad sa ni? Ska jag bli? Vill ni upprepa frågan? Jag sa att ni, Karl Lönnfot, ska bli dubbad till riddare av konung Erik vid unionskröningen. Så släpp ut mig här nu ifrån. Det var på tiden. Vad var det som tog så lång tid? Jag får gratulera till utnämningen. Tack. Av riddaren. Tack. Tack så mycket. Valle? Nej men... Det betyder ju att han utnämnde mig. Mig till riddare. Yes! Jag har blivit riddare! Tack, oöde! Räven raskar över isen! Nils! Vad är det? Nils, kan du rida? Nej! Räven raskar över isen! Räven överraskar grisen! Nils, jag har en fråga till Nils. Va? Kan du fäktas? Nej. Har du varit med på en vapensyn någon gång? Vet du hur den går till, Nils? Nej. Hur ska du då kunna bli riddare? Alltså, jag ska bli dubbad till riddare för jag kan rida och jag kan fäktas och jag har varit på vapensyn. Men Nils, du ska inte vara ledsen. Nils. Jag blir aldrig riddare. Du kan få putsa mitt svärd.
Du kan få klä av och på mig rustningen. Du kan få rykta min häst, Nils. Men sluta! Ja. Sluta nu, det är inte roligt. Nils, jag har en idé. Jag ordnar anställning åt dig som väpnare hos en riddare. Nej, men menar du att det kan bli så? Att det kan bli så? Ja, jag känner många riddare. Ja, så tack till dig! Jag ska bli väpnare! Och jag ska bli väpnare! Jag ska bli riddare! Var hittar jag en riddare? Där! Här har vi riddare! Ursäkta mig, herr riddare. Jag undrar, jag heter Nils Svensson. Salve. Herr Martin heter jag. Herr Martin, Salve. Det är min väpnare, Christian. Har du redan en väpnare? Jag har redan en väpnare. Du skulle inte kunna tänka dig att ta en till. Ta dig som min väpnare, menar du? Ja. Nej, det går nog inte. Jag har redan en ny och jag tror inte jag kan lära upp två nya väpnare faktiskt. Det blir svårt. Ja, tack i alla fall då. Valle. Valle. Så här har jag hållit på hela dagen. Letat. Jag blir nog aldrig väpnare. Jag blir nog aldrig riddare heller. Salve. Idag är det Nils lyckodag. Vänta, ska ni få se. Vänta. Nils? Ja? Jag har en överraskning åt dig. Vadå? Jag har ordnat anställning åt dig som väpnare hos en riddare. Nej! Det är sant! Var är han då? Nej, du får inte titta. Det är en överraskning. Ja, blunda. Och så följ mig. Försiktigt. Blunda. Jag blundar. Ja, jag blundar. Ja. Snart är vi framme. Okej. Okay. Ja. Blunda. Ja. Snart. Så. Inte titta. Nej, jag tittar inte. Så står du så. Jag ska bli väpnare. Så. Lite längre fram. Så, stopp. Ha. Så, blunda. Jag blundar. Och så, när jag räknar till tre, fast inte nu när jag sa det, utan sen när jag räknar till tre, då får du titta. Okej. Okay. Skynda dig då. Ja. Ett, två, tre! Riddar rosens stråle till er tjänst. Nej, men vänta nu. Är det du som ska vara min riddare? Riddar rosens stråle till er tjänst. Ja, hej. Salve. Känns det bra nu när du ska bli min väpnare? Det känns jättebra. Tack så mycket. Ja, tack. Då ska jag bara ge dig en liten present. Nej. Och jag som hade väntat mig en jätteståtlig riddare som riddar Martin till exempel. Eller någon... Ja, okej. Okay. Bättre en riddare, en klantig riddare än ingen riddare alls. Ja. Här, äntligen. Ska du få det som du längtar efter? Åh, en symbol. En tabard. En tabard heter detta. Ja, med mitt vapen. Ers höghet. Ja. Ni är sen. Ja, jag har varit och ridit. Mm. Ers höghet, det luktar illa här inne. Ja, men som det brukar då när ni öppnar munnen, fru hovmästarinna. Ja, men om ni håller munnen stängd ett tag bara så ska ni se att om ni sparar världen från er andedräkt så blir det snart drägligare här inne. Jag lovar. Det som luktar illa här inne, er höghet, det är hästlukten. Jag ska klä dig nu. Ja, nu ska du klä din riddare. Ja. Ett stycke riddare ska kläs. Oj. Så ja. Mm. Jag tror han är lite kittlig. En väpnare ska ta det försiktigt med sin riddare. Ja, okej. Okay. Tillbaka till allvaret. Det är viktigt när man klär en riddare att man är allvarlig. Ja. Så ja, ett stycke harnesk på plats. Ja. Ja. Ja, så vill jag gärna ha en knä. Benplåt. Ett stycke benplåt. Ett stycke benplåt på plats. Ja. Stå still, herr Rosenstråle, så går det bättre. Ett stycke benplåt. Håll i den lite så. Ja, det blir bäst där. Ett stycke benplåt. Och sen så vill jag ha en armplåt. Armplåt på väg. Armplåt på väg.
Benplåt ramlar. Nils! Väpnare Nils! Min herre och min riddare. Vi måste nog göra om detta lite grann. Det känns inte riktigt bra. Det är någonting som är fel. Det ser ut som ni har fastnat här, Rosenstråle. Ja, det är möjligt. Det ser ut som vi har satt benplåten på armen. Hur gör vi nu då? Ska vi... Nej, det gör ont, va? Ja, det gör ont. Ja, jag vet ett verktyg som kan få loss er på mindre än en minut. Ja. Jag hämtar det. Okej. Nej, men gubben, har du skitit? Nej, men det gör ingenting. Men förhållmästarina måste förstå att det här är världens naturligaste sak för en häst. Ja, gubben, så. Ish, majestät. Ni gör mig galen. Drottning Margareta och jag har föresatt oss att lära er latin under denna sommar. Och ni ska lära er latin under denna sommar. Ja, jag ser att ni brinner av iver. Video test studio ordre. Det var ju fullkomligt perfekt översättning av att jag ser att ni brinner av iver. Herr riddare, ja. Jag har nu det perfekta föremålet att plockas ur riddare ur rustningar. Ja, äntligen. Det här är mycket bra. Vänta här, det där är ingen sax. Vad är det där? Det här är ett väldigt bra föremål. Ja, men ett väldigt riddarurplockningsföremål är det. Vänta, jag sätter på, det går snabbt. Försiktigt här! Gör det ont? Ja. Ja. Då börjar vi med att böja värmen. Du skrämde min häst! Du gräsliga kvinna! För detta måste du straffas! Visa mildhet. På latin! Clemens ie ute. Fel! Clemensia ute, heter det. Ja, just det. Visa nåd. Varje människa kan fela. Jaha, varje människa kan fela, säger ni. Quis vis omini errare. Ja. Nåväl, ge dig av då. Så, res dig. Ge dig iväg. Men våga aldrig visa ditt fula ansikte i mitt kungadöme igen. Na! Det här ska drottning Margareta få höra om. Och hon kommer inte att bli glad. Oj. Jag kanske var lite för hård mot henne. Tycker ni det? Men jag skojar ju bara. Hon får väl förstå lite skoj. Det gjorde ju ni. Ja. En unge kanske inte fattar sånt. Ja, jag slapp i alla fall latinlektionen. Och det är det som räknas. Då går vi över till kvintan. Kvintan. Ja, kvintan. Ja, och vi vet ju alla vad är det viktigaste med kvintan? Ducka! Ja, just. Här gäller det att ducka. Ja. För när man slår så här hårt. Wow! Hoppsan. Oj! Så gäller det. Det gäller att ducka. Nu förstår ni hur farligt det kan vara när man inte... När man inte duckar. Ja, väpna din häst. Kanske du ska prova här. Då provar jag då. Ja. Kom ihåg att ducka, Nils. Ja, jag kommer ihåg att ducka. Ja. Ja. Ja, tack. Oj! Jag släppte den med flit för att du är tjej. Det andra du måste lära dig, det är att öva upp din
styrka! Oj! Haha! Varsågod. Ah, ett hav! Jag ser ett hav! Som riddare får man aldrig någonsin ge upp. Kommer ett hav så är det bara att ta sig över, för fienden kanske finns på andra sidan. Håll svärdet högt och kämpa! Ja, det är några små knep som är bra att kunna som riddare. Men du, Katarina. Ja? Jag har hört att Erik av Pommern är mycket bättre riddare än du. Erik av Pommern, kung Erik. Ja. Hur skulle han kunna vara det? När ska han till exempel lära sig att rida? Det enda han gör är att sitta på slottet och lära sig latin. Ers majestät måste arbeta, arbeta, arbeta med sina latinska verb för att kunna bemästra det latinska språket. Latinska språket kommer i framtiden. Salve! Jag har en ny rymningsplan. Den är vattentätt. Jag måste bara bli av med den här kärringen först. Titta nu. Fru hovmästarinnan. Ja, ers majestät. Ja, jag har en liten fråga. Ja. Och innan jag frågar det så vill jag bara säga att jag tycker att de här lektionerna ger mig oerhört mycket. Och att det är så trevligt att få ta del av den här visheten som ni besitter. Nu är det bara så här. De här stora, svåra kunskaperna är lite svåra att ta in på fastande mage. Det jag försöker säga är att jag är väldigt hungrig. Mm. Och det skulle underlätta oerhört för mina viktiga studier. Mm. Om ni kunde hjälpa mig att få en liten bit mat. Mm. Någonting att dricka, en liten brödbit eller någonting. Ja, visst. Då kallar vi på någon som kan hämta hit lite mat och dricka åt er. Fru hovmästarinnan. Ja. Ni som är så snäll och god och som jag litar på, ja, så mycket. Det skulle glädja mig oerhört om just ni vill göra mig den äran att gå och hämta mat åt mig. Skulle jag som är tillförordnad att lära er latin gå och hämta mat åt er? Det förstår jag inte alls. Kommer du ihåg nu hur man gör? Ja, man ska räkna alla och den som är närmast 31 vinner. Ja. Okej. Okay. Mm. Vill du ha ett kort till? Nej, tack. Det är bra. Jag är jättenöjd. Ha. Vill du ha ett kort till? Nej, jag är också nöjd egentligen. Men det är kul att utmana sig själv. Jag tar ett kort till. Jaha, ja. Ja. Jaha. Ska vi säga vem som har flest nu då? Ja. Jag har 27. Du har 27? Ja. Ja, det har jag också. Nej, men vänta nu. Visa nu först. Vänta nu här. Jag kan inte veta om du fuskar eller inte. Nej, men jag har det. Det blev ungefär 27. 1, 2, 3... 3, är det 27 kanske? Nej, men det var nära. Du fuskar, Katarina. Jag fuskar inte, jag ville bara inte visa. Du har det blir straff. 27. Det blir straff. Gluggen. Aj, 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 aj. Pax, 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 pax. Pax? Pax. Vad betyder pax? Fred. Fred? Ja. Snälla. Ni som är så intelligent och så god och så vacker. När ni snälla lägger det så... Ja. Ja, det kan vi göra. Okej, det här är planen. Jag ska klä ut mig till en helt vanlig bonde. Ers majestät. Jag kommer här med lite dricka åt er. Åh, det gick undan må jag säga. Ja. Nu tänkte jag, som en liten gentjänst, att ni skulle kunna börja verbet dricka för mig. Ja. Hemskt gärna. Ja? Men nu känner jag att, oj vad trött jag blev. Jaha. Jag tror nog att... Jag tror att jag måste sova lite nu. Jag tror... Ers majestät, ja, vi har latinlektion här. Mm. Ers majestät? Och idag ska jag jobba åt klantige riddaren egentligen. Jaha, varför gör du inte det? Nej, det är så skönt ute idag. Vinden blåser. Nej, idag tar jag sommarlov. Sommarlov? Mm. Vad är det?
Sommarlov, det är när man tar ledigt. Bara hur som helst? Ja, och bara slappnar av och lyssnar på fåglarna och... Hela dagen? Ja. Och då vill jag också ha sommarlov. Jag var så här bara. Ja, och så slappnar man av. Nej! Och det är han! Men göm dig, göm dig, göm dig! Jag vill inte gå hos honom idag. Katarina! Katarina! Vilken tur att jag fick tag på mig. Ja! Salve! Salve! Jag letar efter väpnare Nils. Väpnare Nils? Ja. Du menar Nils? Ja, Nils. Väpnare. Min väpnare Nej, Nils. Nej, jag har inte sett honom idag. Har du inte? Nej, han är... Jag har letat hela morgonen. Jaha. Har inte hittat honom. Nej, jag skulle behöva hans hjälp för jag behöver rykta hästen. Jaha! Ja, och sen så behöver han putsa rustningen. Putsa rustningen, ja. Ja, och sen behöver han putsa svärdet. Svärdet? Ja. Mm. Och dessutom så måste han hjälpa mig att plocka upp kolhuvudet, för jag håller på att öva på det. Jaha. Och jag träffar ju det varenda gång. Ja, du gör det. Varenda gång ja. Jag träffar så behöver jag någon som sätter upp kolhuvudet igen. För det säger bara smack. Okay. Jag förstår. Ja. Ser jag väpnare Nils så ska jag säga till. Jag lovar dig där rosastråle. Bra. Åh, Valle! Valle! Hur gick det? Jag tror det gick bra. Ja. Inga sår eller så? Nej, inga sår. Åh, han har närmare svärdet. Ert majestät. Planen som sagt. Jag klär ut mig till en helt vanlig bonde. Så. Sen promenerar jag helt enkelt rakt ut från slottet. Stora ingången. Förbi vakten, rakt ut i staden. Bara sover och sover och sover. Men det är ju sommarlov. Ska det så här man ska göra när det är sommarlov? Oh, jag vill hitta på någonting. Ryggsäcken. Ska se om han har någon kring i ryggsäcken. Vad är det? Vad är det här? Är det någonting med... Nils! Nils, vakna! Titta vad jag hittar din ryggsäck. Är det en tandborste bara? En tandborste? Ja, man borstar tänderna med den. Va? Ja. Hur då? Ja, man tar bort smutsen. Men man har inte håriga tänder. Ja, man tar bort smutsen. Ur munnen. Visa! Ja, man stoppar in den. Ja, då måste man ha tandkräm också. Ja. Den ser ut så. Ja. Och sen så skruvar man av den här korken. Det är en skruvkork från 1900-talet. Och sen så har man på. Du kan få ha på den om du vill. Får jag se? Man klämmer på den och så har man ut tandkräm i. På tandborsten. Inte så mycket. Nu kommer du bli väldigt ren i munnen. Titta, det kommer hela tiden den här klämmen. Men jag vill ha kvar lite. Jag ska borsta tänderna sen. Oj. Så. Och så ska man på korken. Mm. Är det gott? Det smakar mynta. Mm. Det är för att, folk som tycker tandkräm är äckligt ska tycka att det är gott att borsta tänderna mer. Det är starkt. Mm. Och så stoppar man in den i munnen. Mm. Fast först stoppar man den i vatten. I en mugg med vatten. Jaha, vad är en mugg? En mugg är som ett slags skål. Men jag skulle kunna visa dig. Alltihopa? Ja, men då måste vi ha en skål eller någonting. Ja, men det har vi hos Rodvi. Vi har skål hos Rodvi och... Nils! Rosenstråle ner! Halt! Och vem är du då? Nej, jag är bara... Jag är en bonde från Smeby. Som varit med en höna till drottningens köksmästare. Är du? Ja. Passera. Lilla rosenstrålet till tjänst. Salve. Ni har fortfarande inte sett väpnare Nils. Jag har inte sett väpnare Nils idag, Rida Rosastråle. Jag har letat och letat och letat, men jag har inte sett honom. Ja, nej. Nej. Ja, han kanske är åderlåter sig hos Rodvi. Ja, nej. Det tror jag inte. Rodvi jag går och tittar. Valle!
Nej, men Rodvi är inte hemma. Riddar Rosenstråle, hon är borta. Hon åderlåter hos en bonde. Jaha. Ja, men då kanske jag ska gå... titta. Bodarna. Jaha, bodarna. Ja. Han kanske är på borta på bodarna, ja. Ja, jag går och tittar här borta i bodarna. Om han kan ju finnas här. Riddar Rosenstråle till er tjänst. Även om ni bara är en vanlig bondurk. Valle? Hörrni, sådär säger man väl inte till en ko. Nej. Jag är ju förklädd nu. Jag är ju bonde. Jag är ju inte kung. Oho. Jag visste det. Den här stan är full av vackra sköna möer som bara står och väntar på att en sån som jag ska komma och uppvakta dem. Mm-hmm. Titta nu, så här uppvaktar man unga möer. Ursäkta min unga, vackra fröken. Kan jag få den äran att få beskydda er? Låt mig få kyssa er hand. Nej men. Vad gjorde jag för fel? Hallå? Jag kanske är lite för simpelt klädd för dem. Jag tror jag måste leta efter några i mina kläder. Där till exempel. Den här gången ska det inte gå fel. Min unga vackra mö. Låt mig få bära ert Sandra. Tunga vatten. Hjälp mig hemskt gärna med fryset. Nej. Nej! Jag går till Rodvis hus. Där finns det säkert massor av unga vackra flickor som bara längtar efter mig. Vänta, Nils! Var bad de någonstans då? Katarina! Salve. Ja. Har du sett väpnare Nils? Nej, jag har fortfarande inte sett dem. Jag letar också. Han är borta. Hopplöst. Ja, det är hopplöst. Ja. Valle! Valle! Vilken stress.